Då ska vi sätta igång här. Bestäm ekvationen för tangentet i kurvan där x är lika med 2. Jag börjar med att skriva om funktionen x minus 4x upphöjt till minus 1. Sådär. Och så deriverar jag y prim. Derivatan på x, det är 1. Och så sen har jag minus 4 gånger minus 1. Det blir plus 4. X upphöjt till minus 2. Så det här y prim, det kan jag skriva som 1 plus 4 delat med x upphöjt till 2. Och så sen ska jag bestämma tangenten då. Tangentens ekvation. Och då behöver jag lutningen. Så y prim när x är 2. Det blir då 1 plus 4 genom 2 upphöjt till 2 som är 4. Så det här blir då 1 plus 1 som är lika med 2. Så den här tangenten är ju då y är lika med 2x plus m. Och för att sen då kunna bestämma m-värdet så måste jag beräkna y-värdet för funktionen. För att sen kunna sätta in både x och y-värden och beräkna m. Så när x är 2 så måste y då, y av 2 måste vara 2 minus 4 delat med 2. Och vad är det här då? Jo, det är 2 minus 4 genom 2 som är 2. Så det här är 0. Så punkten då som har den här tangenten, det är 2, 0. Sådär. Så jag sätter in en nolla där och jag sätter in en tvåa där. Så 0 är lika med 2 gånger 2 plus m. Det här blir 4, så 0 är lika med 4 plus m. Jag subtraherar med 4 på båda sidor så får jag att minus 4 är lika med m. Så svar här, ekvationen för tangenten blir y är lika med 2x och sen minus 4. Sådär.